Under Visma Chess Tournament 2016 så spelas också SM i snabbschack för damer. Och en av deltagarna är Siv Bengtsson. Hej Siv! Hej Jesper! Du, inför den här intervjun så sa du att ja, jag vill inte att du presenterar mig som spelare i första hand. Varför inte då? Jag har ju inte spelat aktivt schack på så väldigt många år, så det blir lite för mycket före detta. Mm. Okej. Okay. Istället så ville du att jag skulle presentera dig som schackmamma kan man säga, eller schackmorsa. Berätta. Ja, jag har en dotter då, Jessica, som också spelar i turneringen nu då. Hon är 21 år och hon har spelat schack sedan hon var 10 år ungefär. Så det är hon som har tagit över dina ambitioner? Helt klart. Helt klart. Det var också hon som anmälde mig till den här turneringen. Hon hade pratat med Kajsa Lindberg och så var jag anmäld. Mm. Så hon liksom nästan lurade in dig att spela igen? Det kan man säga. Men kan du inte börja med, innan vi går in på det här med ditt moderskap och schack, kan du inte berätta lite grann om hur du själv har lärt dig schack och hur det har varit en del av ditt liv? Ja, jag var uppvuxen i Vara i Västergötland och där fanns det en ganska liten men livaktig schackklubb. Så jag började med lite februarilovsschack då i ung ålder och så kom jag med på det sättet i juniorverksamheten i klubben. Då var jag med i den ett par år och sen fick jag gå upp i seniorverksamheten här i Vara. Så spelade jag lagmatcherna och mycket ungdomstävlingar hemma i distriktet i Västergötland. Det var ett livaktigt distrikt med många klubbar. Och du var ganska duktig tidigt. Jag spelade mycket och jag tränade en del och som ung så spelade jag med pappa nästan varje kväll. Då. Var det han som lärde dig? Han lärde mig. Och var han en duktig spelare? Nej, det var han inte. Han hade spelat lite schack i studentlivet men han var aldrig klubbansluten. Men sen så försvann du från schackscenen. Vad var det som hände? Det var ju så, jag började spela tidigt och jag slutade tidigt. Så jag spelade ju mellan- och högstadietiden. Och det var ju ganska få år egentligen jämfört med många andra då, som fortsatte med schack hela livet. Men det var viktiga år och man lärde sig mycket. Sen satsade jag på studierna. Jag gick naturvetenskaplig linje på gymnasiet. Och sen gick jag teknisk högskola. Men Siv, jag tänkte sen kom schacket tillbaka då lite grann via Jessica. Hur föddes det då, kan man säga, schacket till henne? Vi var ju två schackspelande föräldrar så det var ju naturligt att vi lärde ju våra tre döttrar hur pjäserna gick och vi spelade lite hemma och så. Och så det blev Jessica som blev biten av spelet och kom med i klubben där vi bodde då i Göteborg i schacksällskapet Mannheim. Och de andra två döttrarna blev inte intresserade av schack så de gör andra saker. Och Jessica får man ju säga, hon är ju väldigt duktig. Hon har ju varit med både i såna här junior-VM och EM och lite olika sådana här tävlingar. Ja, det har varit en fantastisk juniortid med så mycket roligt. Och du ser ganska glad ut, så du har ingenting emot att Jessica förvaltar ditt arv. Tvärtom, det är väldigt roligt. Och vi gör allt vi kan för att stödja det såklart. Ja, vad härligt då. Men hur är det då att vara schackmamma, skulle du säga? Det är en bred fråga, det är roligt och känner igen sig själv såklart i många situationer. Det är inte så intressant för henne att jämföra med det hela tiden. Man tänker och man försöker hjälpa till. Så du kommer med lite goda råd och sånt där då, som hon kan välja att ta till sig? Nej, det är kanske inte så mycket goda råd men det är ett slags förhållningssätt som man ska ha som förälder. Jag tänker på en sak. Hur viktigt är det att det här med att du själv har spelat schack, den här förmedlandet till sina barn, hur mycket tror du att det har spelat in? Nej, jag tror inte att det är så hemskt viktigt. Jag tror att hon hade kunnat spela på egen hand så att säga utan några schackspelande föräldrar. Mm. Kan det till och med vara en nackdel där att man mäter sig? Absolut, det kan absolut bli en nackdel. Så har man spelat själv så måste man tänka på det. Mm. Att man hjälper på rätt sätt helt enkelt? Ja, det är det som är det svåra. Mm. Men nu då, nu har du din dotter här som ni spelar tillsammans här. Kan du bli lite biten nu här av en sån här turnering? Kan man få se dig igen, komma tillbaka till Schacksverige tror du? Till Schacksverige? Ja, det lät ju ambitiöst men lite snabbschack då och då, ja visst. Du hörde nämligen, du förstod vilket svar jag ville ha, att jag försöker locka tillbaka. Ett ja. Ett ja, precis. Ja, men
Tack så jättemycket, så hoppas jag i alla fall på att du ska få lite blodad tand och komma tillbaka och spela lite mer.